Ja, står med Hannes Öhman efter klara 8-4 hemma mot Mullsjö. Vad säger du om matchen? Ja, det var en okej match från våran sida tycker jag. Det är stabilt. Inte mer än okej? Ja, lite mer än okej kanske. Men som sagt, vi har en liten bit kvar tills vårens fest börjar. Så att, men det var ett steg i rätt riktning. Och du hittar målet. Två snygga mål får vi säga. Ja, absolut. Jag är glad. Det är en speciell dag för mig idag. Det var min brors födelsedag idag. Så att jag tillägnar honom målen idag. Så det var skönt. Kändes det då på förhand att det var viktigt att göra en bra insats just av den anledningen? Ja, men det här är en speciell dag, alltid varit sedan 92 när han gick bort. Så det är klart att jag vill göra en bra insats och kunna hedra honom lite grann. Hann du tänka den tanken när du satte ditt första på volley? Nej, det gör man ju inte. Men efter målet så tänker man ju såklart. Så att, men det var skönt. Du och Mika, gamla i laget, har varit lite ifrågasatta på sina håll. Visar att ni kan leverera fortfarande ihop. Ja, det kommer vi göra så länge vi lirar. Så att, ifrågasatta kommer vi att bli så länge vi håller på. Så att det är vardagssmart för oss. Så att, det är ingenting som man bekymrar sig över. Tung december förstår du att annars, men det känns som att ni är på gång lite grann igen. Ja, tung och tung, jag vet inte. Vi har förlorat några matcher, vi är inte vana att förlora. Så att, folk är bortskämda med vårt spel också. Vi måste också kunna få gå ner oss lite ibland. Förra året gick vi ner oss i slutspelet och det ska inte upprepas. Så att, det är bara bra att det kom i december istället. De som har räknat bort Storvreta kan tänka om lite grann. Ja, men alltså ett lag kan ju inte vara på topp hela året, utan man måste ha sina dippar och sina toppar och så vidare. Nu gäller det att hitta toppen till rätt lägen, att vi ska vara som bäst när slutspelet börjar. Inte bara en femma, utan alla tre, fyra femmorna som ska spela. Så att det är det vi jobbar på, att jobba långsiktigt. Så att vi hade en dipp i december, det känns som bara naturligt tycker jag. Bra, tackar vi så mycket för det. Tack så mycket.